Ja, här är en stor svävarträff då, där man utbildar svävarförare runt om i landet. Och de är alltifrån Sjöräddningssällskapet till statliga myndigheter som Kustbevakningen. Men även kommunal räddningstjänst från Närkes brandkår. Vi själva som kommunal räddningstjänst, vi kan inte lösa alla problem, utan vi måste vara väldigt öppna för samverkan och också verka för att samverkan ska öka på olika plan. Och där är ju Sjöräddningssällskapet en naturlig aktör då för oss sedan några år tillbaka här uppe. Sjöräddningssällskapet bildades redan 1907 och har sedan dess sysslat med sjöräddning. Idag finns det 2200 frivilliga sjöräddare på över 70 stationer runt om i landet. De har gjort det till sin uppgift att rädda liv till sjöss helt frivilligt. Samverkan med andra är en naturlig del. Den statliga sjöräddningsorganisationen använder Sjöräddningssällskapet i mer än 80% av alla uppdrag. Det är ju så enkelt att Sjöräddningssällskapet är ju de enda vi vet att vi alltid får tag i. I och med att era frivilliga har ju jour och är gripbara hela tiden. Övriga samverkanspartners är ju lite varierat med beroende på om de är tjänst eller inte. Sjöräddningssällskapet har inga statliga bidrag utan lever helt på gåvor, donationer och medlemsintäkter. De frivilliga sjöräddarna har tillgång till 250 specialutvecklade räddningsenheter som både kan ta sig över vatten och is. Frivillighet inom räddningstjänst är inte alltid självklart. För myndigheter kan det vara förknippat med risker och frågor om vem som har ansvar för de frivilliga säkerhet. Inom den statliga sjöräddningen är räddningsledarna vana att hantera den frågan. Det kan ju vara i en situation att vi skickar en yrkesverksam, alltså en som har det sitt yrke, och en frivillig sjöräddningssällskapet då, för att liksom balansera det här risktagandet då, så att man säkrar upp situationen för alla inblandade. I grunden handlar Sjöräddningssällskapets styrka alltid om de frivilliga sjöräddarna. Inte minst deras engagemang, deras lokalkännedom och deras utbildning. Sjöräddarna bildar tillsammans med Sjöräddningssällskapets operativa ledning en självständig samverkanspartner. Alla besättningar som ingår i beredskap hos oss har en standardiserad träning och utbildning som sträcker sig från dag ett. De börjar med introduktion. Vi har en standardiserad grund- och säkerhetsutbildning som är på Öckerö eller Rindö, som ligger i Göteborgs och Stockholms skärgård. Och den genomgår alla. Man får träna upp överlevnadstekniker, hur man släcker bränder, tar hand om varandra sjukvårdsmässigt. Och det har alla som en bas i botten. Samverkan med andra organisationer handlar ofta om samband. Ett område där Sjöräddningssällskapet är väl rustat. Sedan ett antal år tillbaka så har vi Rakel i alla enheter, antingen fastmonterad eller med bärbara terminaler. Vi har också VOF och telefoni i form av både bärbara mobiltelefoner och fastmonterade telefoner. Ja, vi har ju lagt in i larmplanerna hos SOS Alarm då, så att de larmar i sjöräddningen med automatik eller på våran begäran. Och då är det så enkelt så att de samgrupperar talgrupper i Rakel så att vi har möjlighet att kommunicera i vårt ordinarie radiosystem. När Sjöräddningssällskapet deltar i räddningstjänst är det alltid kostnadsfritt för samverkanspartners. På många platser i landet finns redan ett gott samarbete, men det finns också möjlighet för fler att dra nytta av den frivilliga kraften. Ja, just här i Dalarna så har vi ju fått en station som är ganska nyetablerad i Siljanrund. Och vi har ju samarbete med dem året runt. Sommartid, övningar, men även larm förstås då, där vi larmar dem med automatik vid drunkningar och andra händelser till sjöss. Det är en otroligt häftig organisation som bygger på en frivillighet, och att sitta här och få leda den besättning som går ut på ett uppdrag när de aldrig ger upp, utan de kämpar verkligen på. Jag har flertalet fall där vi tycker att nu börjar tiden gå väldigt, alltså nu har det gått lång tid, behöver de byta av, men då har de redan tänkt på det liksom, och har en egen avlösande besättning. Så viljan att hjälpa är ju helt enorm, och det är en otroligt häftig känsla att få vara med som en liten kugge i det här stora samverkande spelet då.